Min storebror kör hockey. Min lillebror går på hockeyskola. Pappa gillar att kolla på hockey. Ja, och mamma med. Så det är väldigt mycket hockey. Första gången jag spelade kälkehockey, alltså, det var ju väldigt svårt och väldigt roligt samtidigt. Alla var så snälla, det var kul. Så då ville jag testa en gång till och sen fortsatte det bara så. Mina kompisar brukar oftast fråga mig, alltså, får de följa med eller ja, vad man gör och sånt. Jag brukar säga att det roligaste är att tacklas. Ja, jag brukar tackla mina kompisar väldigt mycket. Vi tränar en gång i veckan på lördagar, typ 2 timmar. Alltså jag vill ju att hockeyn, källkocken ska bli mycket. Alltså att det är många som vågar testa. Så att det ska bli en väldigt stor sport. Min dröm är att spela i landslaget. Ja, och bli, ja, jättebra.